lärare som är i behov utav städning och vi har mobiltelefoner då. Och vi lanserar en helt ny telefon som heter iClean. Med iClean så köper man just den här telefonen så får man fri städning hemma och i sitt klassrum i något helt år. Och då är det liksom en app specialdesignad för klassrummet. Där kan man bara trycka i så krossat glas. Kommer och fixar det inom en halvtimme. Damm i smartboarden som har stått ut. Fixar dem så vi kan hålla i till levande. Hemma, punka på cykeln. Kommer och fixar. Glömde städa toan. Ja, rensa skafferiet. Man väljer också vem som kommer då. Nej, det är ju fixat i tjänsten. Okay. Så att det är något hemtjänstföretag eller så som kommer och fixar det hemma. Sen. Ja. Och man kan ju fixa barnvakt och lite allt möjligt. Så för vi lärare, vi vill vara här på plats och göra allt på jobbet. Och så. Ja.